Nu ska jag fira. Jag ska ta mig en liten shot och komma i form. Och sen ska jag sjunga glada sånger på svenska för mina utländska vänner. Vilken sång då? Det blir någon som jag kommer hitta på som jag kommer säga i Sveriges nationalsång. Typ en snapsvisa eller något sånt där. Får det bli. Ja. Och vill du tillbaka till Oscarsgalan? Ja, det kan jag tänka mig någon gång. Det skulle vara trevligt. Nu börjar jag känna mig varm i kläderna. Nu vet jag hur det funkar. Vi hoppas på nya framgångar framöver då, trots att en liten sordin för Dorsini på Oscarsgalan. Absolut ingen sordin. Det var mycket trevlig tillställning. Väldigt organiserat. Det uppskattas. När åker du hem till Sverige? På onsdag. Vad väntar du då? Vad väntar mig då? Ja. Jag har en käftsmäll från familjen för att vara borta, antar jag.